Hej och välkomna till Evenemangsgatan 40, våning 3. Här har vi en trea på 65 kvadratmeter. Har vi hallen här, första sovrummet. Det stora sovrummet har vi här. Plats för ytterligare en garderob om man önskar det. Och i badrummet. Badrumsskåp med belysning. Bostadens förråd som man skulle kunna använda till en klädkammare om man vill det. Gott om utrymme. Här har vi även ett städskåp. Här har vi vardagsrummet. En gavel, fönster i två väderstreck, öppen planlösning mot kök, stora fönsterpartier längs hela väggen. Här har vi också ett fullt utrustat kök, kylfrys, mikro, diskmaskin, ugn, fläkt. Stor balkong. Balkongen är i sydvästläge. Så riktigt bra solläge. Glas hela vägen ner upp till tak. Vill ni ha en privatvisning så får ni gärna ringa mig. 070 999 79 31. Tack och hej.